Hej allihopa, hoppas allt är bra med er. Ni ser här på videon att jag håller på och plockar upp en massa grejer ur en låda. Och det är för att idag ska vi inreda mitt rum inför hösten. Jag hade lite grejer från förra året, så jag plockar upp det som jag ville ha. Och sen så ska vi tillverka lite egna dekorationer. Och vi hoppar in i den här videon direkt. Det första vi ska göra är en sån här enkel ljuslykta. Jag köpte bara en billig ljuslinga på Rusta. La den i en glasburk och sen fyllde jag den med saker som jag tycker är lite höstiga. Typ kottar, ekollon. Sen har jag i någon silvrig julkula där i med. Men jag tyckte det var fint. Jag målade den och kottarna vit också, eftersom att jag tyckte att det blev en fin kontrast till allt det andra. Och det är typ det är jättesmidigt och det blir jättefint. Nästa DIY är en ramlampa med höstlöv. Så jag började med att tömma min ram som jag hade julas som dekoration och tog ut bakgrunden. Sen tog jag två papper och tejpade ihop dem för att de ska bli den nya bakgrunden för löven. Sen målade jag en linje runt den här bakgrunden och så klippte jag en bit utanför för att kunna sätta fast pappret på bakgrunden lite senare. Sen är det bara att ha en ganska generös mängd med lim på pappret. Inte för mycket dock, upptäckte jag. Jag började limma på några löv också, men jag insåg att det inte behövdes. Det blev mest kladdigt. Så limma lite på pappret och tryck fast i dina löv som du vill ha dem. Och när du täckt hela allt det vita innanför din blyertslinje, så ska du sätta fast det på alltså den här tavelbakgrundsaken. Jag tejpade bara fast den. Och sen la jag den i min ram. När jag hade sett att det såg bra ut så la jag i den här ljusslingan. Jag la den i mitten i botten och sen så limmade jag fast den med en limpistol på de ställena där jag ville att ljusen skulle sitta fast. Det var lite mäckigt och lite pilligt, men det är värt det i slutändan. Den här blev så fin. Jag är riktigt nöjd med den här ramen, eller tavlan, eller lampan, eller vad man nu ska kalla det. Sen gjorde jag i ordning en hylla med lite ljus och sådär. Den där lilla lyktan tog jag bort och ställde någon annanstans. Sen ställde jag upp min ram och tände den och jag var så nöjd. Sen så kände jag också att det var dags att byta ut de här ljusbollarna, om man kan säga så. Jag köpte ganska billigt faktiskt guldiga, silvriga och vita bollar som jag hängde upp istället, för jag tyckte att det var lite mer höstigt än de där blåa. Sen placerade jag ut någon ljuslykta här och där. Ni ser att jag ställde den där lyktan som stod på hyllan nyss på skrivbordet istället. Jag tyckte det passade bättre. Och här ser ni slutresultaten. Jag tyckte det blev jättefint. Man behöver inte ha massa grejer för att göra om sitt rum. Mitt rum är sådär. Man kan inte möblera om så mycket och ha in för mycket färg och sånt. Men det lilla kan göra mycket. Jag blev jättenöjd. Jag hoppas att ni har tyckt om den här videon. Om ni gjorde det får ni inte glömma att trycka på gilla-knappen. Kommentera vad ni vill se för fler videos i höst. Och glöm inte att prenumerera på min kanal. Så hörs vi snart. Ha det bäst!